Hallå, jag heter Johan och ska nu påbörja mitt tredje år på kandidatprogrammet i fysik på Stockholms universitet nu efter sommaren här. Och anledningen till varför jag valde att läsa fysikprogrammet är just för att jag tycker det är väldigt spännande hur man får en annan syn på verkligheten och saker som man aldrig skulle kunna hitta på faktiskt är sanna och bevisat sanna genom experiment. Saker som hur tid inte är konstant och massa konstiga lagar på partikelnivå som också känns helt absurda. Och jag tycker det är väldigt kul att liksom gräva ner mig i det där och försöka förstå det. Det kan vara väldigt svårt, men jag tycker att det är helt värt det. Och när jag då är klar med min utbildning så har jag som mål att komma igång med forskning. Antagligen då inom just partikelfysik. Eventuellt på CERN i Genève som är världens största partikelaccelerator. Utöver fysiken så sysslar jag mycket med att läsa. Jag läser mycket klassisk litteratur, mycket ryskt, Dostojevskij och sådär. Och så spelar jag en del instrument. Just nu framför allt gitarr. Mycket rockmusik och annat gott. Om det är så att du funderar på att söka till fysikprogrammet och har lite frågor eller funderingar och vill ha svar på de frågorna från en student, då är ni jättevälkomna att höra av er till mig så ska jag svara på dem så gott jag kan.